Sommaren är här, då är det hög tid att rensa ut de varma vinter och vårplaggen som man har i garderoben för att ge plats åt de lite mer luftiga och färgglada kläderna som man gärna bär under denna årstid. När Jenny Alversjö ledde Nyhetsmorgon i söndags fick hon besök av TV4, S ofta återkommande modeexpert Emilia Dom Hennes uppdrag var att hjälpa svenska folket att styra upp sin sommargarderob. Men det som var tänkt att vara en hjälpguide till alla blev istället någon form av förolämpning tyckte en del tittare. Det hela handlade om att Emilia Dom bara hade med sig plagg som passade en viss målgrupp med en viss kroppstyp. Många upplevde att det var ganska exkluderande. Tittarna ilsknade till då de tyckte att Emilia Dom bara visade upp kläder för smala stockholmare. Dessa modetips blir helt matt. Alltid riktat till en och samma stereotypa målgrupp kommenterar en person på Nyhetsmorgons egna Instagram-konto. Tycker det är tråkigt med Emilia Domporet och hur ni visar en garderob för skärgården. När man ska ut på båt stannar vid en liten hamn eller till landet. De är bara ni som lever så. Det blir lite löjligt och väldigt stockholmifierat, skriver en annan tittare. Tycker precis detsamma och aldrig kläder för oss som har lite större storlekar, konstaterar en annan. Vilka i befolkningen lever så? Visa kläder för vanligt folk istället, skriver en annan.